Jag kallar min bok för en dokumentärthriller. Det betyder att allt viktigt är sant, men det betyder också att rätt mycket är påhittat. Min huvudperson är en svensk kvinnlig läkare som heter Ellen Elg. Hon är påhittad, men hon finns i verkliga miljöer. I den här boken så arbetar hon på en båt som åker till länder med abortförbud och som hämtar upp abortsökande kvinnor, tar med dem ut på internationellt vatten och genomför aborten. Det här har hänt på riktigt. 2003 åkte den här båten till Polen. Och min berättelse om vad som hände med båten är nästan exakt hämtad från vad som faktiskt hände. Varför har jag då valt Polen? Jo, den katolska kyrkan har sedan maktskiftet i Polen lagt sin tunga hand över det före detta kommunistlandet och förändrat inställningen till väldigt många frågor som har med kvinnor och sexualitet att göra. Numera är abort nästan helt förbjudet. Preventivmedel, sexualupplysning, skilsmässor anses olämpligt. Johannes Paulus den andra, eller JP2 som han lite uppsluppet kallas ibland i Polen, han har haft väldigt mycket att säga till om med sin konservativa familjesyn i Polen. Det här tycker jag är skrämmande och det här vill jag berätta om. Att det land dit svenska kvinnor åkte på 60-talet för att få abort när abort var förbjudet i Sverige har förändrats på det här sättet. Du kanske undrar varför boken heter Klockan 21:37. Jo, det beror på att det var det klockslag när den polske före detta påven Johannes Paulus den andra lämnade jordelivet. Mer säger jag inte.